Hej och välkomna till Öresundshuset och detta seminarium som Helsingborgs stad anordnar. Titeln för den här programpunkten är vardagspolitik i sociala medier. Något helt annat än partipolitik i tidningen. Och vi kommer ha ett samtal här om var man hittar det politiska engagemanget. Vilka kanaler kan man söka? Och detta är ljuset av att det är färre och färre som är medlemmar i politiska partier och politiska ungdomsförbund. Innan jag välkomnar upp panelen och presenterar dem så ska vi få en liten presentation av en av paneldeltagarna. Och det är Thomas Damberg som är doktorand i kognitionsvetenskap vid filosofiska institutionen vid Lunds universitet. Så Thomas kommer att prata och presentera slutsatser och resultat från sin forskning kring väljarbeteende och politiskt engagemang. Så välkommen Thomas upp. Tack. Hallå, jag heter Thomas från Lund och jag deltar i en liten forskargrupp där vi försöker studera politisk kognition och väljarbeteende. Och vi gör det på individnivå, så vi försöker titta på statsvetenskapliga frågor ur ett individperspektiv. Och vi gör det här med en liten speciell metod som kan vara lite svår att tyda när man läser texten här, men jag ska förklara mer om den sen. Och vi ska kika på en liten video hur det kan se ut senare. Men det vi gör är helt enkelt att låta våra deltagare vara med i experiment som ofta ser ut som en vanlig, de får svara på en enkät eller delta i en valkompass eller någonting liknande. Och metoden vi använder oss av för att studera hur de beter sig är att vi inducerar nya attityder och inducerar attitydförändringar när de utför de här experimenten. Så genom att använda oss av specialutvecklade interaktiva enkäter som kan vara i pappersform eller i webbformat så kan vi manipulera och ändra verkligheten som våra deltagare upplever. Jag ska visa lite mer om det snart. Men det vi kan studera på det här sättet är vad som skiljer till exempel starka åsikter från åsikter som inte har eller som är svaga. Hur attitydförändring fungerar. Samt hur vi tolkar våra handlingar, våra argument och vår sociala kontext för att veta vad vi tycker politiskt och vad vi står politiskt. Och sen kan vi även studera hur våra åsikter påverkar vårt beteende och även hur vårt beteende påverkar våra åsikter. Och jag ska berätta om ett experiment. Vi har gjort flera experiment. Jag hade gärna snackat om alla, men jag har så lite tid här så jag tänker ta upp ett experiment som vi gjorde för nästan exakt 4 år sedan inför förra valet. Och jag kommer inte ihåg om ni... Eller jag vet om ni kommer ihåg snacket runt de här osäkra väljarna som var på tapeten då. Toivo Sjörén och Sifo och Ipsos och Synovate pratade om att det fanns 8-10% osäkra väljare och att det var genom att snärja åt sig de här osäkra väljarna som man skulle vinna valet. Det vill säga om de rödgröna ville vinna valet så var de tvungna att snärja åt sig de här väljarna och likadant för alliansen. 2 år senare var det val i USA, Mitt Romney mot Obama, och då var det samma resonemang. Det fanns 5-10% osäkra väljare och alla pengar skulle riktas mot att snärja de väljarna. Och Mitt Romney snackade på en konferens en gång då han sa att 45% av USAs befolkning kommer att rösta på Obama, 45% på mig. Det finns ingenting vi kan göra åt det, så vi siktar oss på de 10% istället. Och vi tänkte så här, okej, men 10% under ett val, är det verkligen så att man ska rikta alla sina pengar på en sån liten skara människor? Så vi tänkte se om vi kunde använda, eller om vi kunde göra ett litet experiment där vi inducerar nya attityder hos våra deltagare som fick svara på en väljarkompass, en valkompass som såg likadan ut som SVT använde under tiden och Svenska Dagbladet och så. Och
så tänkte vi då, om vi då kan få folk att tro att de tycker någonting annat och få folk att tro att de egentligen är sympatisörer för de rödgröna trots att de egentligen då skulle rösta på ett alliansparti. Om vi kan få dem att tro allt det här, om det kan påverka hur de då tror att de kommer rösta under valet. Så vårt experiment var uppdelat i 3 stycken frågeställningar. Kan vi genom vår metod ändra folks åsikter i 12 av de viktigaste frågorna inför valet? Och de hade vi tagit fram tillsammans med några statsvetare i Göteborg. Och det var även frågor som SVT använde i sin valkompass. Och då var frågor om skatter, privatisering av sjukhus och så. Kvotering i bolagsstyrelser. Och om vi då kunde få dem att, om vi kunde ändra deras åsikter i 12 av de här frågorna, kunde vi även få dem att uppleva och acceptera att de faktiskt tillhörde det motsatta blocket. Det vill säga, om de indikerar att de skulle rösta på ett rödgrönt parti, kunde vi få dem genom de här manipulationerna att istället tro och acceptera att de skulle kunna rösta på ett alliansparti och vice versa. Och kan den här tron påverka hur de faktiskt anser att de skulle kunna rösta i framtiden? Och allt det gjorde vi 2 veckor innan riksdagsvalet 2010. Och nu ska jag visa en film bara för att ni ska få förstå lite mer ungefär hur det här experimentet gick till. Jag kommer säga pausa några gånger och då kan du pausa. Så du kan pausa. Nej, nu pausar du inte. Så pausa här någonstans. Så vi gick runt på stan med en pappersenkät och frågade våra deltagare om de ville svara på 12 politiska frågor. Ta ställning till om de var för eller inte för. Och före de fick svara på de här frågorna så fick de även indikera om det vore val idag. Vilket block skulle de rösta på? De rödgröna eller alliansen? På en skala från 0 till 100. Ska ni gå vidare en liten bit? Och så kan du pausa här. Så när de stod fyllde i de 12 frågorna här så satte de då kryss med sin penna. Och då var de viktade på ett sätt så att om du sa det på ett visst sätt så var det till alliansens fördel och på ett annat sätt åt de rödgrönas fördel. Så då kunde vi genom att titta på vad de svarade på den här röstintentionsfrågan och sen kika på de här veta om de skulle... Om det var alliansväljare eller de rödgröna. Och då stod vi bredvid med en kopia av svarsbiten där. Som vi hade preparerat med lite lim och sånt på undersidan. Och fyllde i motsatta åsikter. Kan du gå vidare? För att då försöka... Jag ska visa sen. Sen när de var klara och skulle fylla in några demografiska frågor så klistrade vi den under vårt lilla block. Och sen så pausa. Så i det där momentet så när de hade svarat på alla frågor så frågade vi, okej, kan vi gå igenom de här svaren med dig? Bara så att vi skulle veta att de hade förstått vad de hade gjort och sådär. Och då klistrade vi på våra egna svar ovanpå deras svar utan att de upptäckte det. Så kan du gå vidare. Här ser man bara hur det gick till ungefär. Så såg det ut. Så gick vi då igenom alla frågor. De fick berätta hur de tänkte när de hade svarat och så. Och då hade vi bytt ut det. Så kan du pausa här. Och sen likt en valkompass så hade vi också ett blockfacit som vi kallade det. Som vi då sa att okej, nu ska vi gå igenom alla dina svar och så ska vi se om du är sympatisör av de rödgröna eller de alliansens frågor. Så rättade vi alla svar och vårt mål var då att ändra dem från om de var alliansväljare till de rödgröna och vice versa. Så du kan klicka vidare. Och så fick de då ett poäng här nere och sen så diskuterade vi det här med dem. Och sen så fick de svara på röstintentionsfrågan igen. Så hela upplägget var så här. De fick svara på röstintentionsfrågan.
De fick svara på 12 politiska frågor som vi manipulerade. De fick veta om de tillhörde alliansen eller de rödgröna, om deras åsikter tillhörde dem, som då också i effekt var manipulerat. Och sen så fick de en till röstintentionsfråga. Och kikar vi bara på de här två delarna, så hittade vi att det var ungefär en fjärdedel av de här manipulationerna som upptäcktes av våra deltagare. Vilket innebar att tre fjärdedelar av våra manipulerade åsikter tog våra deltagare som sina egna och gav argument för varför de tyckte så och så. Och nästan alla våra deltagare kunde acceptera att de var sympatisörer av rödgrön politik, trots att de enligt deras riktiga åsikter, deras röstintention, egentligen sympatiserade med alliansen. De flesta gillade inte det här. De sa att okej, men i de här frågorna så tycker jag så, men inte i de frågorna jag tycker är viktiga. Men alla gick med på det i alla fall. Och då var vi spända. Okej, vad får vi för resultat om man jämför med hur folk svarade på den röstintentionsfrågan och sen 10 minuter senare när vi har gjort allt det här, all den här interaktionen på den. Och då hittade vi att det var som Toivo hade förutspått. 10% var osäkra och förblev osäkra mellan de här två delarna. Det vill säga svarade i mitten först och sen svarade i mitten här och sen svarade i mitten där. Men då upptäckte vi att 40% faktiskt ändrade sin åsikt helt och hållet. Det vill säga de hade satt där först, där, där. Och sen efter interaktionen så satt de deras kryss där. Det fanns de som satte deras kryss från helt säker in i mitten och från in i mitten till helt säker på något av blocken. Och sen har vi även tagit med att de som flyttade sitt kryss substantiellt på den här i den manipulerade riktningen. Och vi har tagit ungefär 20% på den här 100-procentiga skalan. Så när man räknar samman allt det här så hittar vi att bara genom att göra den här interaktionen, när folk på något sätt fick ryckas lös från den här ideologiska kopplingen som de hade, så hittar vi att nästan 50% av våra deltagare helt plötsligt kunde acceptera att de tillhörde ett annat parti, ett annat block, och att det skulle kunna ha en effekt på vilket block de skulle rösta på 2 veckor senare. Och när vi gjorde en uppföljningsstudie utan manipulationerna så var vi tillbaka på 10% osäkra. Och vi har gjort många sådana experiment i moraliska frågor där vi har tagit upp frågor om abort och prostitution, om det ska legaliseras och sånt. Och vad vi än har för frågor så är det ungefär bara 50% av våra manipulationer som upptäcks. Och det innebär att även för manipulerade åsikt, reverserade åsikter, så ger alla våra deltagare långa anekdoter, argument till varför de har en åsikt och hur de har kommit fram till den åsikten. Vi har en högre upptäcksfrekvens för sakfrågor i jämförelse med ideologiska frågor. Och vi har hittat att personliga egenskaper såsom kön, ålder, utbildning, om du är politiskt engagerad, aktiv, vad du har röstat på, har ingen betydelse. Om du har en stark åsikt så är det väldigt bra på att använda den för att navigera dig fram, orsaka ett beteende. Och när vi inte har en tydlig åsikt så använder vi oss av information om vår sociala identitet och den kontext vi befinner oss i. Till exempel vårt enkätsvar skulle kunna vara en sån kontextuell faktor för att inferera en åsikt. Och 2 slides kvar. Den ena om slutsatser. Vi är mycket mer flexibla i våra moraliska och politiska åsikter än vad vi själva tror. Konkreta sakfrågor har mycket bättre förutsättningar för att skapa starka och stabila åsikter med grund i väletablerade argument om man jämför med ideologiska åsikter.
Ja, och när vi har starka åsikter så använder vi oss av dem för att handla i verkligheten. Och några implikationer som skulle kunna ha relevans för det här samtalet till exempel, det är att vi skulle kunna fokusera på tydliga och konkreta sakfrågor som medborgarna kan relatera till och ta ställning till. Och ju mer ideologiskt samtalet är, desto mer kommer åsikterna baseras på identitet snarare än egentligen vad folk tycker. Det är ett väldigt högt krav att ställa på sina medborgare att de ska ha en åsikt om allting. Bara för att man kan uttrycka en åsikt i olika frågor så betyder det inte att man verkligen tycker någonting. Och kanske det viktigaste, det är väldigt, väldigt svårt att mäta åsikter. Och vill man göra det enkelt för sig så har man en enkät med en massa frågor som man bara låter folk svara på. Men om man verkligen vill mäta folks åsikter på riktigt så kan man kanske snarare be folk att svara eller tycka i frågor där de verkligen anser att de tycker någonting som de anser vara viktiga och så. Och då kan man ställa mer följdfrågor för att försöka ta reda på varför och hur till exempel. Så det är faktiskt allt som jag har tid att prata om nu. Och är man intresserad av att läsa lite mer om det här så har vi publicerat lite grejer här. Evert, så tack. Tack så mycket. Vi fortsätter på ämnet och välkomnar upp paneldeltagarna. Thomas låter vi stå kvar. Och ni andra är välkomna upp. Så. Vi har längst bort har vi Rasmus Törnblom som är vice förbundsordförande för MUF, Moderata ungdomsförbundet. Bredvid honom har vi Elinor Eriksson som är förbundssekreterare för Sveriges socialdemokratiska ungdomsförbund, SSU. Victoria Valdin som är socialantolog vid White Architecture. Och sen Joakim Jardenberg, utvecklingsledare internet i Helsingborgs stad. Precis på slutet här så kom Thomas in på att det här med sakfrågor, att det kanske finns en större tyngd på sakfrågor. Och lite, inte lika mycket fokus på ideologier. Och det finns en studie från 2013 som visar att nästan 60% av medlemmarna i de politiska partierna har försvunnit på 20 år. Så att det har minskat med nästan 60%. Och över 70% av de svenska väljarna uppger också att de inte känner att de har någon partipolitisk tillhörighet. Så jag undrar lite till er, är det en uppfattning, framförallt er här borta, att sakfrågor är ett större fokus än ideologin? Men det är förvisso sant att det har minskat i antalet aktiva i partier och sådär, eller i alla fall i antalet medlemmar. Men jag skulle också vilja vända mig lite emot det, för det som både jag och Rasmus är från MUF är ju att vi ökar i medlemsantal nu och att fler unga söker sig till också politiken. Och jag upplever inte att det handlar om ett fokus heller på sakpolitik, utan många unga som just ideologiskt känner att de vill ta ställning, som vi träffar på skolor och som säger att nej, men jag tycker att samhället ska gå i den här riktningen eller sådär. Så att det är nog en sanning med modifikation. Kanske måste vi bli ännu bättre och locka till oss ännu fler, men att unga är mindre ideologiska eller mindre politiska köper jag nog inte riktigt. Håller du med, Rasmus? Nej, jag håller med Elinor. Jag tror att det är lite, både och också. Moderata ungdomsförbundet är ju Sveriges största politiska ungdomsförbund och samlar nästan varannan ung politiskt engagerad eller medlem i ett ungdomsförbund. Men på temat liksom ideologi kontra sakfrågor, jag tror så här. När politiska ungdomsförbund väldigt eller alldeles för mycket fokuserar på politisk ideologi så blir det ganska snabbt, ganska snävt, ganska lite isolerat, och man sitter i sina fikarum eller på sina partilokaler och pratar djupt och intresserat av ideologi. Det vi har sett är att när vi har ökat vårt fokus på att prata om sakfrågor som är relevanta för unga människor, när vi från Moderata ungdomsförbundet har lagt vårt huvudsakliga fokus på jobb och utbildning, så ser man att
det är frågor som når ut och träffar väldigt många fler unga människor på ett sätt som kanske den snäva ideologin missar. Så att det finns ju både och, men jag tror att man får inte tappa, för ideologin är engagerande och plockar en viss del av de unga politiskt engagerade, samtidigt som sakfrågorna tror jag är det som ungdomsförbunden i huvudsak har mest att hämta in på när det kommer till att göra politik relevant. Tack så mycket. Många, det finns ju något som har förklarat här tappet. Visserligen så pratar ni om att det inte är så stort som kanske siffrorna säger. Men, och det är ju under valår som detta så brukar också ungdomsförbunden få ett ökat medlemsantal. Men det finns de som ändå hävdar att unga inte bryr sig om politik. Och nu, bara hur ställer ni er till ett sånt påstående? Jag fortsätter där borta faktiskt. Ja, men jag håller inte med om det, och jag inser att jag fyller ju kanske inte panelens syfte när jag säger att Moderata ungdomsförbundet har ju vuxit med nästan 1000 medlemmar varje år från 2006 till 2012, och sen har vi befäst oss på en nivå där vi ligger på 12 500 medlemmar de senaste åren. Så att vi har ju de facto vuxit år som även inte har varit valår. Men det är ju uppenbart att så här, den formella partistrukturen där man går med i en förening och söker ett engagemang i en förening och sen ska man kandidera till en styrelsepost, det engagemanget tror jag lite grann begränsar ett modernt engagemang. Och också lite grann förväntansbilden på när jag vill engagera mig politiskt, vad innebär det? Jag tror inte min ungdomsgeneration förväntar sig att ja, men det är många långa tråkiga möten där man ska liksom följa en mötesmall. Man vill snarare i Twitter, i sociala medier, i aktioner och i handlingar påvisa sitt politiska engagemang. Elinor? Ja, jag hade ju tänkt innan att jag och Rasmus säkert skulle vara så här överens i det här samtalet, men nu måste jag ändå så säga lite emot, för du sa innan det här med sakpolitiken kontra ideologin, och jag vill nog ändå säga att det, i alla fall i SSU så upplever vi nog lite tvärtom. Ta nu som EU-parlamentsvalrörelsen som vi precis har varit igenom. Väldigt många unga tycker inte alls att det är kul eller sexigt eller så att prata om varje sak politiskt där. Nu ska vi prata om svaveldirektivet eller nu ska vi prata om det här och det här och det här. Däremot när vi pratar om större värderingar, ska vi i den här riktningen, vad har vi för syn på jämställdheten eller på miljöpolitiken eller på rasismen som växer fram eller så där, då får vi ett engagemang som är bredare, för då handlar det på något sätt om det man känner i magen. Så att för oss så har nog ändå det ideologiska funka bättre. Ja, Rasmus var inne på det lite korta också, att det här engagemanget kanske syns i andra kanaler. Och finns det, hur fångar vi upp det här? Jag vet att Joakim är en förespråkare av det här med sociala medier. Och det politiska engagemanget, syns det i sociala medier? Ja, det är klart att det gör. Är det fortfarande så att man är för eller mot sociala medier? Jag är en skeptiker, men... Ja. Jag kan berätta att han finns inte på Twitter, så det är fritt fram att mobba Erik sen. Ja. Men jag tror att utmaningarna här är egentligen två. Det ena är att vi kanske inte är helt klara över vad det är vi menar när vi säger politik. Alltså, så är ungdomar politiskt intresserade eller inte? Jag är helt övertygad om att de är intresserade av saker som händer i samhället, även om de kanske då inte kallar det för politik. Och det andra är att jag tror att väldigt mycket av det vi har tittat på här är att allting har varit riggat mot valet. Alltså att en gång vart fjärde år så ska man utöva någon slags påverkan. Och det är ju inte riktigt så det ser ut längre. Utan jag tror att ja, man är politiskt intresserad, men man använder inte politiska termer. Ja, man är intresserad av att påverka, men man vill inte nöja sig med att göra det vart fjärde år. Och då är det ju klart att de möjligheterna som har öppnats idag till självpublicering och påverkan i sociala medier, opinionsbildning och så vidare, att det har kommit att ta över och spela en ganska så stor roll. Det behöver inte betyda att allt det gamla har gått sönder, men det betyder att det finns en ny verktygslåda egentligen som både ungdomarna och det traditionella etablissemanget behöver hantera. Var det svar på din fråga? Ja, men det tycker jag väl. Okay. Vi kommer att återkoppla till detta också, men jag ska bara ställa en fråga till Victoria. Kopplat till det också. Du jobbar ganska mycket ute i miljonprogramsområden. Hur upplever du det politiska engagemanget hos ungdomar där? Jag tror det är annorlunda än den bild som ungdomsförbunden förmedlar. Ja. Nu ska vi se. Hur ska jag svara på det här bäst? Så här, först måste jag förklara att jag gör ju mycket etnografiska studier. Så jag hänger ju med människor i verkligheten under en lång tid och jobbar liksom rent kvalitativt. Och har gjort det mycket med ungdomar i olika former av bostadsområden.
Och just politik är hållbarhet och politik som är ämnen som man alltid liksom täcker in. Som svar på din fråga, så ja, det är en stor skillnad kan man säga. Den största skillnaden är att i miljonprogramsområden finns det ungdomar som kan jättemycket om politik. De är extremt insatta i olika ideologier för att det är någonting de har vuxit upp med, kanske till och med flytt ifrån. Men som så många andra som lever utanförskap har de väldigt svårt att komma in i aktiviteterna som vi har här, alltså ungdomsförbunden och så. Så att det blir väldigt mycket kunskap, väldigt mycket engagemang som kanske till och med är större än i andra områden som inte riktigt hittar hem. Men så en annan sak som jag tänkte väl återkoppla till din tidigare fråga, det här med ideologi och sakfråga. Att när det finns någonting att ta ställning för, så finns det några stycken, väldigt få i den stora massan, som är extremt engagerade och intresserade och kan sålla mellan sakfråga och ideologi. I den stora massan som inte riktigt vet vad de tycker och vet liksom inte riktigt vad ideologierna bakom sakfrågan är. Där är sakfrågan betydligt lättare att diskutera. Och då kan jag tänka mig att det här faktiskt också till dels har med vårt skolsystem att göra. För att jag bodde i USA väldigt länge, så jag tycker om att jämföra USA och Sverige. Lite det här med att de lär sig väldigt tidigt att debattera. Man tvingas liksom ta ställning för någonting i en debatt. Och när man tvingas göra det, ta ställning för en sakfråga, då ingår det ju liksom i det anförandet att du hittar din ideologi där bakom. Och sånt saknar jag i vårt utbildningsväsen. Jag hoppas att vi kommer dit, om man nu vill engagera flera ungdomar. Ja, Rasmus, är det någonting att tillägga där? Jag tror att någonstans är vi ju inne i en guldålder för alla människors engagemang så länge man har Twitter. Om man tittar på det, men förr i tiden så styrdes media och informationsflödet av en liten privilegierad grupp som styrde tidningar och journalister, människor som satte agendan varje dag och tog ut och liksom utsåg sig själva till att vara liksom samhällets expertkommentatorer. Idag om man följer hashtags under fotbolls-VM eller Almedalen, kanske inte Almedalen i och för sig, men om man följer hashtags under till exempel fotbolls-VM, så ges ju väldigt många fler människor till för att vara expertkommentatorer, komma med sin synpunkt och uppfattning om liksom hur funkar det här. Samma sak gäller ju politiska debatter. Just hashtaggen Almedalen är det väl väldigt mycket privilegierade människor som har väldigt mycket synpunkter kring. Men i andra kanaler så är det ju en informationen sprids plötsligt från väldigt många fler, och det tror jag är väldigt bra för samhällsdebatten. Är det någon? Ja, det håller jag med om. Samtidigt så tror jag också man måste fråga sig var i ligger liksom den egentliga makten. För att ibland tycker jag också att vi förringar ungas engagemang, och så säger vi lite så här: nej men unga, de vill inte längre vara med i klassiska organisationer, utan de vill vara med i lite så här lösa nätverk som typ kommunen ordnar, eller de vill skriva lite på en hashtag eller göra något sånt. Och så är det ett ganska effektivt sätt också för att inte ha unga som är så särskilt farliga egentligen i något slags opinionsbildande eller så. I alla fall när jag var, ja, jag växte upp i Gävle, då var det lite så där att man nästan tyckte att, nej, men vadå, ska du gå med i ett politiskt ungdomsförbund nu och börja med den grejen? Du som har varit så duktig i den här elevkåren, du kanske ska vara med i den här gruppen som kommunen har istället. När jag faktiskt ville engagera mig politiskt, ville vara med i en klassisk förening. Och du sa det, Rasmus, ja, men man kanske inte vill hänga på såna här möten och sen vara med på någon nomineringsmöte så småningom. Nej, det är klart man måste ändra formen i det. Men nog ville många där i alla fall så småningom få politiska uppdrag eller faktiskt få makt i samhället. För att det får man trots allt inte på samma sätt genom att vara en aktiv debattör på Twitter. Så jag tror att det också är viktigt att vi liksom inte får det till att unga inte på något sätt vill vara del av de klassiska strukturerna. Jocke, håller du med om att man inte får makt om man inte genom att vara en aktiv debattör på Twitter? Jag tror väl i och för sig att det som vanligt är kombinationen som det svänger om. Men jag blir lite förundrad eller nyfiken egentligen på vad vi ska göra med den informationen. Alltså det du säger här nu, vad betyder det egentligen? Alltså vad leder det till? Vad är det du säger? Svarar du på det?
Men det jag säger är ju egentligen så här, att som jag i alla fall förstått det lite, så håller man på i många kommuner nu och funderar på så här, hur kan man få unga engagerade? Hur ska unga i Helsingborg bli engagerade i samhällsdebatten? Eller hur ska unga i Gävle bli då? Många vill liksom ha svaret. Och jag är rädd att vi landar i ett svar som är så här, ja men då skapar vi en Facebookgrupp för unga i Helsingborg. Eller då skapar vi Twitterkonto där de kan twittra, istället för att man landar i att ge unga faktisk makt i sina elevråd, eller att vi har starka politiska ungdomsförbund som får komma ut på skolorna, som får finnas där, och att man ger unga faktisk makt. Jag säger inte att det är så, men det är den rädslan jag har om vi börjar prata om unga som en helt annan typ av generation som på helt andra sätt vill engagera sig eller på helt andra sätt vill söka opinioner eller så. Vi hade Rasmus har vinkat där borta. Så. Blir det mycket här. Jag såg på internet, jag tror jag på Facebook, en bild, och då var det en bild föreställande en buss, och i den här bussen sitter en massa människor, och det är väldigt mycket unga människor, och alla de här unga människorna håller i varsin telefon. Och så på den första bilden så sitter i den här bussen också en äldre man som muttrar någonting med att folk är så osociala och är helt zombies i sina telefoner. Och sen på bild nummer två i den här bildserien så var det massa bubblor till vad alla människor gjorde med sina telefoner, och då var det allt från att liksom skriver en debattartikel, twittrar, läser nyheterna, följer mediaflödet, liksom skriver en musiklåt eller någonting. Så att alltså där, det finns lite fördomsfullt väldigt mycket föreställningar om att sociala medier inte är forum för påverkan, utan att det är så här, folk går in i sina telefoner och stannar där, utan det är inte riktigt det som sker heller. Ja, jag måste bara börja med att säga att det är klart att fokus just nu är att vi diskuterar unga, men det är inte på något vis så att jag betraktar dem som en alldeles särskild ras i den här frågan, utan vi hänger ihop. 50% av alla över 75 år är också aktiva på internet och är också med i det här samtalet, tror jag. Utan vad jag nog försöker säga är så, i relation till er två där borta ifrån partipolitiken, det är att oavsett om vi pratar om Helsingborgs stad som organisation eller om vi pratar om de politiska partierna, så måste vi vara medvetna om att makt är ingenting man ger, utan makt är någonting som den andra parten tar, och vår uppgift både som kommun och som politiska partier tror jag är att vara lyhörda och att vara beredda att kliva åt sidan när det kommer ett starkt tryck där man visar sig att det finns en förändringsvilja, där det finns ett starkt uttryck, va? Då ska vi inte stå i vägen, och jag är rädd att kanske just nu framförallt partipolitiken är lite cementerande i det här, för man tycker det är ganska mysigt som det har varit. Thomas hade en forskare på Facebook publicerade nyligen, för 2-3 veckor sedan, en helt gigantisk och fantastisk studie i en av de mest högt ansedda tidskrifterna, där man har visat att känslor sprids som en löpeld och smittar av sig på sina vänner och på vänners vänner och sånt, i både Facebookflödet och Twitterflödet och sånt. Så genom att skriva saker så kan man få det att spridas vidare. Jätteeffektivt. Men det var lite något sånt jag hade tänkt att säga också, för jag tror att sociala medier är ett lysande för spridning av sakfrågor. Det går ju väldigt snabbt. Och sen så kanske man då uppdaterar sin status och så känner man att man är lite politiskt engagerad och säger jag är politiskt engagerad. Och problemet med det, alltså det är ju någonting som är väldigt bra att det sprids och det appellerar till känslor. Men problemet är att det blir kanske ett litet ytligt sätt. Så jag tror fortfarande på det här traditionella eller kanske retropersonliga möten. Jag tror att liksom Gudruns homeparty skulle göra succé för att förklara ideologin bakom sakfrågor även för unga. Jocke? Ja, då måste jag bara fråga om du med personliga möten nödvändigtvis menar fysiska möten, för att ett digitalt möte kan också vara väldigt personligt. Jag menar fysiskt. Det är gammeldags. Vi var inne på det här lite med att påverkan av på sociala medier, att man faktiskt kan påverka andra i sin närhet. Men frågor med en politisk dimension på sociala medier tenderar ju ofta att ha en ganska så kort livstid. Att en artikel delas intensivt under några dagar och sen glöms bort. Och samma sak med ett tweet, alltså något som retweetas. Är det utifrån de här förutsättningarna som politiken kommer att få leva med? Att det är ganska så korta sakfrågor som kanske blossar upp? Ja, men det är det som jag menar med ytligheten. Alltså, du har glömt den väldigt snart om du inte hittar större kanaler att underbygga det med. Och då är återigen de här
personliga mötena eller utveckla, alltså sociala medier är ju fantastiska, liksom, kan man utveckla ett större djup i dem på något sätt, kanske du kan svara på. Sakupplysning. Saker och ting har väldigt olika halveringstid i olika medier. De lever till exempel förhållandevis länge på Facebook jämfört med vad de gör på Twitter och så vidare. Så att det är svårt att klumpa ihop allting i en enda klump, även om vi ska prata kvantitativa siffror. Kvalitativt så tror jag att det är precis samma sak som det är i den fysiska världen faktiskt. Att ett fysiskt möte kan också vara spontant. Det kan vara tomteblås, någonting som man glömmer i nästa ögonblick. Medan ett digitalt möte som verkligen berör en kan gå på djupet. Det är ungefär som att säga att när man läser en bok så skulle det vara samma sak som att läsa en artikel i kvällspressen. Det är klart att mediet i sig har olika förutsättningar, men i grunden så handlar det om vad vi gör med det här mediet om vi ska kunna så beröra folk och trycka på knappar. Jag skulle också vilja kommentera den här studien, för det här tycker jag är jätteintressant med värderingsfrågor, attitydförändringar, och jobbar en hel del med det också. Och det är samma sak liksom, det är väldigt tydligt att vi människor är ganska dumma. Liksom 50% upptäcker inte att de har, alltså det är någonting, jag ska inte säga dumma så, nu provocerar, men det är ju någonting med att vilja argumentera för sin sak in i det sista, att se att man hamnar ideologiskt på ett ställe men ändå liksom göra den där identitetskopplingen som är så otroligt intressant. Har ni utvecklat, har ni tittat vidare på det där? Alltså två saker först. Vi har ungefär hittills runt 600-700 deltagare och alla är superintresserade och superbra på att prata om politik, prata om moral, utveckla varför, koppla det till anekdoter. Vi hade någon herre som var för prostitution enligt våra manipulationer, trots att han var helt emot det 2 minuter tidigare. Men när han sen skulle prata om det så tog han alltså att han hade läst någon tidning dagen innan och diskuterade med sin fru och sådana saker. Så man kopplar. Man har väldigt enkelt att göra de här kopplingarna till sin identitet utifrån till exempel kontext i det här fallet. Han såg sitt kryss, han trodde att han hade svarat så, och han byggde en historia bakom det. Men vi har gjort väldigt mycket uppföljningsstudier på det där vi har visat att, som jag sa, politiskt intresse, politiskt engagemang, röstkonsistens, hur mycket man gillar att lösa problem och fundera kring saker och ting, intelligens, ålder, kön, utbildning, sånt har absolut ingen roll, utan det är åsikterna i sig. Om åsikterna är, om de finns på riktigt, så upptäcker man de här manipulationerna. Finns de inte så skapar man dem i retrospektivt. Jag tycker att det är intressant, för att man försöker hitta folks åsikter och ideologier, vad de tycker, och sanningen är att vi konstruerar våra svar hela tiden as we go on. Liksom. Vi tar ju ställning för att vi vill inte verka borta. Liksom. Och den där biten, speciellt när du är ung, man kan ju liksom lirka hur mycket som helst med unga i det där. Och så kan jag säga att jag saknar unga i den här panika. Vi är hyfsat unga. Det skulle varit lite mer unga i den här panelen som kunde prata om ungdomsfrågor. Men det handlar också om att politik är, varken politik eller moral är ju svart eller vitt. Det är en stor grå blaffa. Så det är väl bra om åsikten också kan vara ganska, eller det är väl förståeligt om de är ganska ambivalenta och nästan humörbaserade ibland och sådär. Jättekort inpass, för jag blev lite fascinerad över med den fonden som din undersökning utgör och era studier utgör. Så lyckas vi ändå på något vis twista det här till att det ska handla om att vi ställer den fysiska världen mot den digitala världen. Alltså ni gjorde ju den här undersökningen i den fysiska världen och fick de här upplevelserna och det här resultatet som ni fick. Men ändå så står vi här nu och diskuterar att den sociala digitala världen på något vis skulle vara specifik. Jag tycker det är konstigt. Nej, men då ska jag svara på det. Jag tycker enkäten är också ytlig. Jag vill ju gå med de här personerna hem sen och kanske träffa dem dagen efter och se vad har hänt nu. Eller åtminstone vara med om där vid valet. Hur röstar de nu då? Kommer du inte än? Du har nog inte ändrat dig. Utan du säger just nu att du har ändrat dig. Du motiverar dig för det här, för den här stunden. Men om en vecka är du tillbaka där du var. Då är vi inne på kvalitativa studier. Enkäter och sådana typer av undersökningar säger ingenting egentligen. Men om vi kollar på det här. Nu kanske man som politiska förbund kanske inte har möjlighet att föra de här långa samtalen. Och då kanske sociala medier faktiskt är en kanal att använda. Hur,
använder ni förbund, sociala medier för att påverka och faktiskt sprida er politik och skapa ett politiskt engagemang? Mm. Men det vill jag också vara liksom tydlig med nu från början, att även om jag och Rasmus har varit liksom lite skeptiska till vissa saker, så har vi ju inte varit skeptiska till sociala medier på något sätt. Sociala medier är ju liksom basic i våra organisationer, i ungdomsorganisationer allmänt, tror jag, i alla företag som vill rikta sig till unga. Det handlar liksom inte om huruvida man ska ha det eller inte, utan det handlar om hur bra man är på det. Om vi har en kass hemsida, eller om vi inte finns på Twitter, då är det en jättestor nackdel för oss, förstås, för att det är ett givet media. Men jag skulle säga att det är svårt att skapa engagemang uppifrån, utan för oss handlar det ju väldigt mycket om att vara med i debatter som är. Om vi märker att nu börjar många snacka om bostadsfrågan här, eller det verkar bli en grej, någon delar en artikel om någon som har fått flytta runt 5 gånger, men då kanske vi gör en bild på det som man kan dela och säger något om vad vi vill göra med bostadspolitiken. Alltså det är på det sättet vi använder det, så vi försöker nog ganska sällan skapa engagemang via de sociala kanalerna, som att lyfta det vi redan gör eller det andra gör via dem. Men jag skulle säga att vi är bra på det. Vi har också valt i den här valrörelsen att aktivt satsa på det digitala, för att vi har gjort en analys som är så här: okej, vi måste finnas där unga människor är. Det är liksom, ja, men det är ju något som man alltid måste göra. Valstugorna, not so much. Där hänger inte jättemånga unga. Nej, men då måste den digitala arenan vara våran valstuga. Unga kollar sin telefon 160 gånger om dagen eller något sånt där. Jag kanske mer, tror jag, för det är väl snittet. Då är det givetvis att man också ska kunna hitta oss någon av de gångerna när man är där. Rasmus? Ja, men en av de viktigaste stommarna i vårat liksom engagemang och i vår organisation är trots allt medlemsvärvningen. Vi har kampanjer på skolor och på universitet och högskolor mer eller mindre varje dag som det går. Nu på sommaren så har vi en sommarturné som är ute, och det är någonstans här det huvudsakliga engagemanget skapas, den huvudsakliga medlemstillströmningen till oss skapas. Däremot så kan man se tendenser och trender på att när saker som vi gör eller när politiska frågor som vi är aktuella i, som till exempel jobben, blir aktuella, då söker sig också människor via sociala medier för att få kontakt med oss. Man hör oss till oss och säger hej, hur kan jag engagera mig? Man är liksom en delning av en artikel eller en tweet som vi har skrivit, kanske för många är första steget till att när man sedan träffas på en skolkampanj eller på en högskola känna att ja, men jag likade eller delade någonting som ni gjorde tidigare. Tröskeln är då mycket lägre att gå med i ett politiskt ungdomsförbund. Men hur lyssnar man då på, vi pratar om att det kan inte handla om att skapa engagemang från förbunden, utan snarare hur lyssnar ni på vad som sägs ute? Det engagemanget som faktiskt finns. Hur tar ni tillvara på det engagemanget? Men där skulle jag också egentligen vilja lyfta det fysiska. För det är givetvis så att vi gör det online på, liksom, på Twitter och Facebook och sådär. Men vi har ju inte miljoner följare trots allt. Vi har ju liksom inte alla unga människor, utan det är de som på något sätt har en koppling till oss. Däremot när vi är ute på gymnasieskolor, det är då man träffar mängden av elever. Det är då vi egentligen gör oss en uppfattning som jag tror är mer sann, eller vad vi ska kalla det. Vi gjorde en grej nu som heter skolans viktigaste fråga, där vi lät unga människor på skolan via en app i telefonen trycka in vilka saker i skolan tycker du är viktigast, eller vad skulle du vilja ändra på, och fick på så sätt inblick i vilka frågor unga tycker är viktiga. Det tycker jag är ett bra sätt att kombinera det fysiska mötet med att ändå använda det digitala till exempel. Jag kan bara instämma i att det viktigaste och mest avgörande lyssnandet sker ju när man träffas fysiskt, pratar på en kampanj, pratar liksom på en debatt eller vid tillfällen där man får möjlighet att långt lyssna och också visa för människor att vi är som alla andra, vi är politiskt intresserade precis som du. Du borde prova på att bli medlem hos oss. Det är ju här den riktiga energin kan skapas. En fråga till er. Hur jobbar ni med, kommer ni till skolan och så, och uppsökande metoder är ju jättebra, men hur jobbar ni med lärarna och skolan i sig? Är ni någon organ liksom som kommer utifrån och är där ett tag och sen försvinner, eller får ni in det mer
liksom allmänutbildningen där det bör hör hemma? Ganska ofta, men mindre ofta än tidigare, så brukar lärarna vara ganska, framförallt samhällskunskapslärarna, vara ganska generösa och låta oss komma in i klassrummen och då kanske i 20 minuter berätta lite om, i mitt fall, Moderaternas politik och i Elinors fall Socialdemokraternas politik. Så sådant sker, men jag upplever att både skolan och rektorerna och framförallt lärarna, och det här är ett ganska liksom viktigt demokratiproblem, skolan och rektorerna och lärarna är betydligt mycket fegare, betydligt mycket passivare och betydligt mycket mindre engagerade när det kommer till politiska partier, till demokratinärvaro och till det demokratiska samtalet. Och det är nog ett av våra långsiktigt stora problem. För man kan inte begränsa unga människors politiska engagemang till att de kanske springer på ett politiskt ungdomsbund på en skolkampanj, eller de kanske skaffar Twitter. Alltså så här, det är riktigt naivt. Så att, en känga till Sveriges samlade lärare, mer eller mindre. Jag vill bara hänga på, veva på i den kängan. Jag tycker att det finns en ganska tråkig syn från många skolor eller från kommunen eller så där, ungefär som att ungdomsförbunden skulle komma in på skolorna och liksom vara Tele2-försäljare eller så där, och typ lura ungdomarna in i något slags engagemang, samtidigt som man säger att ja, men skolan har ett jätteviktigt uppdrag att fostra demokratiska medborgare. Man vill att unga ska engagera sig, ska hitta sina drivkrafter och sitt engagemang, och sen är man rädd för att ha ungdomsförbund på skolan som pratar om sin politik och ser om det finns de som vill jojna. Nu får vi komma in i år för att det är valår, men sen är det helt dött i väldigt många år då vi inte får komma in på skolorna. Och sen kan man då säga så här, ja, det är så tråkigt att unga bara engagerar sig en gång var fjärde år och tar ställning. Ja, men låt oss komma in under tiden då. Låt hela ideella sektorn finnas med eller komma in på skolan. Det kanske är så att du är engagerad i någon miljöfråga där, du kanske är engagerad i drogpolitik. Ja, men låt andra komma in på skolan också då och skapa det. Det är, ja. En till kommentar. Jag vet ju att nu är det ju Helsingborg som är värdar, och Helsingborg gjorde ju ganska länge lite motstånd mot att släppa in politiska ungdomsbund, men det ändrade er i år, så det ska ni ha en eloge för. Jag hoppas att Helsingborg också väljer att fortsätta med det här även år som det inte är valår, för att alla gymnasieelever går ju inte på gymnasiet år som det är valår, i och med att man går i gymnasiet i 3 år och det är valår vart fjärde år. Så alla ni som håller på med kommunpolitik eller liknande, ni borde på allvar se till att era skolor släpper in de politiska ungdomsbunden. Det tror jag är en av de viktigaste delarna att få unga mer engagerade. Ungdomsråd och sociala mediesatsningar från kommuner räcker inte särskilt långt i ett långsiktigt arbete för demokrati. Men det är därför jag ställde den frågan, för att det är den känslan som jag har också. Och jag tycker att det är så märkligt att man kan tillåta strukturen som ska understödja samhällsengagemanget att bli så ängsligt. För det är ängsligt. Man är orolig. Åh, nej, ska de komma? Då måste ju de komma. Men hur ska vi göra här? Och det blir liksom som, jag vet inte. Men jag tänkte på det, just det där som är väldigt, tillbaka till miljonprogram. Att det är väldigt tydligt att prata om samhällsfrågor och är någonting som många förknippar till val. När jag gör fältstudier i miljonprogram, alltså frågor om hur folk har det, så får jag alltid 2 frågor. Det första är du från polisen? Och den andra är det val i år? Vilket säger ganska mycket om när man tycker att samhället kommer in och engagerar sig för unga. Mm. Ja, Joakim. Får jag också utdela kängor? Ja. Ja, då vill jag ge er en känga. För vad ni gör här kontinuerligt och hela tiden, det är att ni skapar en slags hierarki när ni sätter det fysiska mötet på en piedestal och säger att det är så exceptionellt värdefullt. Vad ni då samtidigt också säger, det är att det här digitala mötet och den relationen som vi har i till exempel sociala medier, ja, den är väl kul att ha, men den betyder egentligen inte någonting. Och det är inte en bra signal att skicka. Jag tycker att ni så bör fundera över, jag tror inte bara att det är, vad ska man säga, retoriska snedsteg, utan jag tror att det är en inbyggd del i hur de politiska partierna resonerar. Replik där från Elinor. Ja, jag vet inte om du kan, om du vill missförstå eller vad det är, men jag tycker att jag var tydlig med att vara bra i de sociala medierna. Det är liksom basic för oss. Det är självklart, det handlar inte om för eller emot. Det är vi redan, det jobbar vi med. Men vi ser också en egen bristande förmåga i att om vi skulle helt plötsligt säga, nej men nu vet ni vad, nu ska SSU trappa ner på de fysiska mötena eller på den fysiska värvningen och nu ska vi satsa ännu mer på det digitala, då skulle inte vi lyckas lika bra, för vi ser att vi är som bäst eller som starkast i de fysiska mötena när vi träffar unga på skolan. Men vet du vad, nu får jag prata. Ja. När vi träffar unga på skolan, det är då vi gör det bäst. Eller när vi når många som vi inte gör på samma sätt, det är då vi gör det bäst. Det handlar inte om något
för eller emot, och det är inte det vi försöker skapa i den här debatten, men det finns en tendens att man också har en övertro på sociala medier och att det är precis där alla unga ska börja engagera sig och alla unga ska hitta sitt engagemang. När väldigt många som blir politiskt aktiva eller aktiva generellt blir det för att någon kompis var aktiv och man gick med då, eller för att man hade en förälder som var aktiv i någon miljöorganisation och hittade det själv. Alltså, det finns en fara när vi börjar förringa, tycker jag, det fysiska mötet. Du tar upp miljonprogram som ett exempel. Även där ser vi att de krafterna som växer fram också i miljonprogrammen nu av rörelser, de engagerar sig också fysiskt. Megafonen eller andra ordnar faktiska, typ klassiska ABF-möten som de ordnar. Sen kanske de sprids på sociala medier, man kanske hittar dem så. Men det är fysiska möten. Rasmus? Men som Elinor säger, det är ju uppenbart att Twitter och sociala medier är inkörsportar och kanaler för spridning av våra budskap. Men om det vore så att vi var dåliga på sociala medier och dåliga på att attrahera unga människor, då skulle ju inte till exempel Moderata ungdomsförbundet ha utvecklats så som vi har gjort de senaste åren. Vi har vuxit med 1000 medlemmar varje år från 06 till 2012. Sen så har vi lagt oss på en hög nivå från 12 000 till närmare 13 000 sedan 2012. Alltså det här är en... När, i en tid där politiska partier backar, tappar medlemmar, så har vi dubblerat vårt medlemsantal från 6 000 till nära 13 000 medlemmar. Så att det hänger ihop väldigt mycket. Jag skulle säga att det största hotet mot att vi ska kunna bli 15 000 eller 20 000 är att skolorna inte släpper in oss. Alltså, för att det bästa sättet att kanalisera alla de människor som kommer till oss och vill engagera sig, det är att ut på skolorna prata med ännu fler och använda din telefon i sociala medier. Men det finns inget motsatsförhållande i det här. Joakim. Nej, jag försökte inte göra det till ett motsatsförhållande, utan jag gjorde det till en hierarki där ni sätter det ena på en piedestal, och det gör ni fortfarande. Jag tycker ni ska titta på vad ni själv säger här sen. Men tycker du, om du tycker att vi sätter det ena på en piedestal, vad tycker du, för vi säger de är jämlika, eller det finns ingen hierarki inom dem. Vi vill jobba med båda. Jag förstår inte då vad din tes är. Är det att det sociala då är högst och det fysiska är under, eller vad är det vi tycker olika om här? Jag tycker att det fysiska och det digitala mötet kan ha samma värde, men ni säger hela tiden att det fysiska är mer värt och det är där ni är bäst. Men vi kan droppa den. Ja, det är en uppfattningsfråga där. Vi har inte så mycket tid kvar. Jag tänkte se om det är någon i publiken som har någon fråga till någon av våra panelmedlemmar kopplat till det engagemanget i engagemanget och även sociala medier och mötet, partipolitik, var vi faktiskt hittar det här engagemanget och hur vi, någon kommentar kring samtalet. Inga frågor, funderingar, tankar? Nej, jag kan i alla fall ställa en liten fråga också som har slått mig. Vi pratar också om ett... Om det här med medlemsantalen. Och det är faktiskt så att ett partipolitiskt engagemang kräver lite tid när man faktiskt går med. Det är en tidsbundenhet. Och det samhälle som vi lever i idag kanske har ett... Där man är van att kunna uttrycka sin åsikt när som helst och på sina egna tider. Tror ni det är en... Tror du det är ett hinder... för de politiska ungdomsförbunden till exempel då, att det kräver den här tidsbundenheten? Nej, och det politiska engagemanget i ett politiskt ungdomsförbund kräver ingen tidsbundenhet i, tror jag, vare sig SSU eller Moderata ungdomsförbundet. Kanalen att engagera sig i är lika naturlig som att man liksom skriver på sin Twitter-biografi att man är muffare eller i ditt fall SSU-are, som att man skriver att man kanske är viceordförande i en lokalförening i Nynäshamn eller någonting. Alltså, för den som vill, och den som vill få det fysiska mötet och tidsbundenheten, strukturen, det liksom klassiska föreningsengagemanget, ja, det finns hur mycket som helst att göra. Men för den som vill få hashtags spridda, artiklar spridda, skrivna, delade när man vill, så är Twitter och sociala medier minst lika liksom välfungerande kanaler för ett politiskt engagemang. Det som är ganska tidsbundet är ju om man till exempel bestämmer sig för att hålla på med innebandy en gång i veckan. Då är det alltid tisdagar 17-18 eller sådär. Så är det ju inte om du går med i SSU att vi säger, nej men kommer du inte på mötet får du inte spela match. Alltså det finns inte det, utan det är på dina egna villkor egentligen. Så jag skulle säga att det politiska engagemanget är nog ett av de bättre vad gäller bundenheten. Det finns de som är betydligt sämre där som kräver väldigt fasta tider.
Joakim? Jag tänker lite grann så att bundenheten här, det behöver inte bara handla om tid och plats, utan det kan också handla om ett slags mindset, att man måste kliva in i det här mindsetet att nu ska jag ägna mig åt politik eller samhällsfrågor. Och vi gör ju i Helsingborg till exempel, har vi kickat igång en medborgarpanel som då är en digital medborgarpanel där vi ser ett oerhört engagemang, men det är ju fortfarande så att då kräver vi att folk ska kliva in i det mindsetet, i den attityden. Så att vad vi utvecklar och tittar mycket på nu, det är att försöka, ska man säga ur ett vardagspolitiskt perspektiv, blev väldigt duktiga på att lyssna i de sociala kanalerna, att fånga upp de här signalerna som kanske inte är uttalat politiska, för det var inte i den andan du sa det, det var inte i det mindsetet du befann dig, men som för oss kan ge oerhört mycket värde tillbaka och som kan lära oss att förstå vad är det som är viktigt för helsingborgaren just nu. Och jag tror att där ligger en stor möjlighet här framöver i att inte tvinga folk att behöva kliva in i det mindsetet, utan att bara lev ditt liv, uttryck dig som du gör, och så ser vi till att fånga upp signalerna och kanske dubbelkolla, fråga tillbaka vad det är så här ni menade. Hitta formerna för det. Ja, och jag tror att vi som är här nu och vi som kanske överhuvudtaget är på Almedalen, vi är lite likadana. Vi är redan frälsta, vi är redan här. Och det är så lätt att tro att det är så det ser ut ute i verkligheten. Och jag måste ändå lyfta, jag har gjort tusentals undersökningar med folk på olika platser. Generellt så är inte bara ens unga utan vuxna relativt oengagerade och ointresserade. Och det finns mycket man skulle kunna göra där. Och då kanske är det så igen med sociala medier att det kan ut och trigga på. Men när jag pratar politik med både unga och äldre, eller om man ska prata hållbarhet, jag jobbar med hållbarhet, och man lever i sin bubbla av att alla kan det här med miljöfrågor, och sen så är man ute och gör intervjuer och inser att få kan ens definiera vad en miljöfråga är. De hänvisar till vi har jättebra miljö, det finns en gräsmatta här. Alltså att vi är lite von oben hela tiden, och det hoppas jag att speciellt ni som pratar om underifrån verkligen tar tag i, för att det behövs ett större engagemang och in i skolorna. Joakim? Ja, jag tror ändå att nyckeln är att man inte ska behöva definiera vad en miljöfråga är. Man ska inte behöva förstå den kontexten egentligen för att kunna uttrycka avsikter och meningar och delta i någon form av påverkan. Och jag tror att vi kan göra det om vi bara blir bättre på att hitta signalerna och på att lyssna. Att lyssna förbi de traditionella begreppen och lyssna förbi den traditionella politiken, så att säga. För då tror jag vi hittar det där. Och nu kom du på något. Yeah. Nej, men jag måste säga en till sak, det här med kanske speciellt unga och politik. Att det finns liksom väldigt få intressanta och engagerade förebilder. Det är inte bara unga som behöver det, utan vi behöver ju gå igång på våra partipolitiker eller de som representerar ungdomsförbunden. Och det är liksom inte så hett där ute, måste jag säga. Ska vi någon respons där borta från företrädarna? Men nej, och då är ju frågan så här, ska vi då jobba på att bli mer heta? Eller hur ska man göra? För att jag kan också tycka att det är ett problem, nu när vi precis har haft en valrörelse, när det har mer och mer blivit ganska personfixerat och ganska glättigt, när det är så här, och nu ska Elinor berätta vilken som är hennes favoritartist, och nu ska hon berätta vilken som är sin favoritfärg, och sen ska hon berätta det här, och sen ska hon dansa på en scen. Alltså, jag tror inte att liksom politiken riktigt handlar om det. Sen är jag med på att det måste finnas företrädare som är bra, som man lyssnar på, som man tycker beskriver verkligheten som den är. Men jag är heller inte för den här extrema personifieringen av att man ska vara så snygg och het och sådär. Det är inte det vi är bäst på. Nej, men het och snygg är inte grejen. Varför kan man inte både vara liksom färgstark och smart och engagerad? Alltså det behöver inte bli glättigt och fjantigt för att man är intressant. Rasmus, har du någon kommentar också? Ja, jag skulle ju kunna vara cynisk och lite grann säga att man får de politiker man förtjänar, och om man tycker att man är en så jävla färgstark person, så borde man ju kanske bidra lite själv och engagera sig politiskt. Men jag tycker ju att jag är ganska färgstark, och jag tycker Elinor är ganska färgstark, så det kanske är en generationsfråga också. Okej. Jag tänkte att vi ska avsluta det här samtalet nu också, innan vi delar ut fler kängor. Men vi kan väl sammanfatta det i alla fall med att om jag ska dra några slutsatser av samtalet, att det handlar mycket om, kanske inte att det viktiga att politiken och kommun och andra samhällsaktörer, det är kanske inte de som ska skapa engagemanget, inte rikta in sig på att skapa engagemang, utan snarare att vi ska vara bättre att lyssna på och lyssna, och det är egentligen i
både i det digitala rummet och i det fysiska rummet, att vi faktiskt ska höra och lyssna på det politiska engagemanget det finns. Och som sagt, det är upp till oss att hitta former där vi faktiskt kan lyssna på väljarna och medborgarna. Och med det så vill jag faktiskt avsluta det här samtalet. Vi har hållit på nu en timme, så jag tackar för att ni kom och lyssnade. Och tackar panelen som deltog.